Men det där är ju för fan ett kul hål. Var har du hittat den där? På en öde ö. Var har vi resten av kroppen då? Är det ett mord eller inte? Det är klart som fan. Det är inte mord. Så vi vet inte om det var mord. Sit and have a beer. I never drink on duty. I never stress on duty.